Domaren har blåst i pipan och vi är igång från LF Arena. Miss där av Calavane och ger Andersson det här läget. Skott kommer, räddas av Kavava. Upp mot Fahlgren Hellström. Tar sig in, hittar också där och där har vi ju 1-0 för Piteå. Försöker med det där insticket. Lyckas inte helt. Nord kan ställa om istället. Har Fahlgren Hellström med sig. Letar skottläge. Fortsätter in i straffområdet. Skott kommer här. Och Hernandez till Bindelöv, till Ajdarevic. Kan hitta ett skottläge här med sin höger fot. Och skottet kommer där. Och vi har 1-1 här. Vidare mot Lamo. Ajdarevic, inspelet snett inåt bakåt. Lamo! Få djuren där. Kastet mot Rönnbäck Wallin som Calavane inte alls är med på. Och där ropar vecklingen är väl ändå lite i ryggen. Boll mot Bindelöv. Slagen kan utmana Rönnbäck Wallin. Salsinovic, kan han hitta skottläge? Skott kommer där och en enhandsräddning av Konorovic förlänger vidare mot Bindelöv. Inspelet kommer här. Sundan av Sundqvist. Karlsson med skottläget. Och där har vi ett drömmål av. Inspelet kommer här. Går igenom hela Wallin Rönnbäck. Med den där halvvolleyn. Och till Widerhult. Hittar tillbaka. Fint spelat. Och här kommer skottet. Och den där räddning. Har Stankovic emot sig. Får ganska ostört sätta den där passningen. Och här kommer in. Bergin får lyfta in på nytt. Kavava. Tappar. Läge nu för Piteå. Skott kommer där av Fredrik Johansson. Läget kommer Vandongen. Johansson. Gren Hellström och där har vi 2-2. Alltså byttes in i den 61:a minuten och där blåser domaren i pipan och vi har ett slutresultat som är 2-2 här från LF.